Hej Anders här, jag ska visa er en väldigt kort introduktion till vad Excel är och hur Excel fungerar och kan användas. Här har jag öppnat ett första kalkylblad i Excel. Och varför säger man ett kalkylblad? Jo, Excel är uppbyggt med blad. Sådana här bladflikar, alltså blad 1 och där finns blad 3 och här finns blad 2 där jag redan har lite saker som jag snart ska visa. Det är därför också man brukar referera till en Excel-fil som en arbetsbok. Vi har alltså en bok full med massa kalkylblad. Vad kan man göra med Excel då? Ja, med Excel kan man i princip göra det mesta som har med siffror och att presentera, kalkylera och analysera att göra. Presentera data, till exempel att göra en sån här tabell, går snabbt. En tabell på försäljningsandelar för ett företag, för olika företag. Vill jag dessutom lägga till ett diagram så går det snabbt. Jag kan klicka på infoga och klicka på en cirkeldiagram så där. Så har jag ett diagram som visar tabellen där. Trycker på delete och tar bort den. Kalkyler, budgetkalkyler, har en likviditetsbudget för ett företag. Men det kan lika gärna också vara en personlig budget som jag har här till exempel. En personlig budget där jag har en mall för inkomster och utgifter. Som jag så kan fylla i. Ett perfekt sätt att hålla koll på ens inkomster och utgifter och se vad man har, om man har kvar någonting i slutet av månaden. Och Excel kan naturligtvis användas för att analysera massa olika saker. Här analyserar jag fram vad värdet på ett företag är. Jag jobbar själv mycket med företagsekonomi och företagsekonomiska modeller. Så där är exempel på en företagsvärdering. Jag går tillbaka till den tomma bladfliken här. Ja, vad kan man, hur fungerar Excel då? Ja, som sagt, vi hade bladflikar, vi har en arbetsbok och vi har möjlighet att jobba i de här cellerna som finns i varje blad. Excel är uppbyggt med celler där vi har kolumner som har en bokstav och rader som har en siffra. Vilket innebär att den där cellen som jag värderar nu är cell A1. Nu klickar jag i cell B2 och ni ser namnet här uppe i namnrutan också. Det här är F8. Fördelen med det är att man kan då referera till celler och skapa beräkningar som med hjälp av cellreferenser. Säg till exempel att jag ställer mig i cell C4 nu, skriver in en siffra. För att skriva in en siffra i Excel, bara rakt av. 1, 0, enter. Så. Sen kan jag gå till cell D4, skriva in en annan siffra, säg 30. Sådär. 10 och 30 är två celler. I cell E4 nu så gör jag en formel som säger lika med den ena cellen. Jag kan skriva in det manuellt, det vill säga C4 plus, eller klicka i cellen D4 och sen trycker jag enter. Så ser ni att jag har beräkningen. 10 plus 30 är lika med 40. Här går det jättesnabbt att ändra om man får en dynamisk beräkning. Det vill säga att om jag ändrar 10 till 30 sådär, trycker jag enter. Så ser ni hur beräkningen följer med. Och man kan naturligtvis skriva in text i cellen också om man vill och bygga upp sådär. Vill jag ta bort det jag skrivit in så markerar jag det, trycker på delete. Skriver jag in någonting, en siffra som är längre än min cell sådär. Och vill att den ska få plats, då kan jag ändra kolumnbredden genom att dra mellan kolumnrubrikerna sådär. Dubbelklickar jag så automatiskt justerar den sådär. En bra knapp att använda så tar vi också knappen ångra här uppe i snabbverktygsfältet. Verktygsfältet snabbåtkomst. Så här, ångra, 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 ångra. Sådär. Jag ångrar mig tillbaka. För då kommer vi upp till den övre delen av Excel-arbetsytan. Vi har nämligen massa med flikar här som hjälper oss att göra olika saker. Jag ska inte gå igenom alla flikarna men till exempel fliken arkiv, vad gör vi där? Ja, det kan vi spara. Säg att jag skulle vilja spara det just då. Klicka på spara. Sådär, så sparas det. Eller vill jag spara som ett speciellt namn, sådär spara som. Säg att jag vill spara som grunder, sådär. Så kan jag klicka på spara där. Ja, det har jag gjort det, så jag avbryter. Vill jag vara mer kan man göra arkivfliken? Jo, man kan skriva ut. Öppna nya bladflikar och så vidare. Startfliken kanske är den viktigaste fliken. Här har man alla de vanligaste kommandona som man brukar vilja komma åt. Man skriver in en siffra, så jag skriver in 0,5 en cell bara för att visa. Vad kan jag göra här? Jo, jag kan till exempel lägga fetstil sådär. Jag kan göra en kursiv stil på den. Jag kan lägga understrykning. Jag kan lägga en ruta runt den sådär.
kanske fylla den med en färg, kanske ändra teckenfärgen så den blir röd och så vidare. Väldigt många sådana saker som har med format att göra. Kan justera så den blir vänsterjusterad eller mittenjusterad. Jag kan ändra totalformatet så att jag skulle vilja att det skulle stå kronor efter istället. Eller att jag skulle vilja att det var procent sådär, så det är bara att knacka. Trycka på knappen här uppe. Vill jag radera det här så kan jag trycka på delete, men det finns ju knappar för det också här till exempel. Radera, radera allt. Radera allt så försvinner allt. Sådär. Om jag då bara skulle mata in en lite enkla data här och visa på om jag kan göra en beräkning. Säg att jag har sålt lite frukter, så jag ska skriva in några frukter hur mycket jag har sålt i kronor. Jag skriver äpple. Har jag sålt 100 stycken av. 100 kronor av päron. Och jag hoppar bara till den andra cell genom att klicka i den eller med tab eller pil. Man kan flytta sig in på många olika sätt. Har jag sålt för 750 av. Och sen ska vi se, banan måste vi väl ta också. Banan och sen hoppa till höger och säga att jag har sålt för 500 banan. Så. Summa vill jag värde. Lägga in. Sådär. Och sålt lägger in som en rubrik sådär. Sen summerar jag det här och gör en summering. Ja, det finns dels en liten knapp här i startfliken som heter autosumma. Och även en knapp i formeln. Men som sagt, jag kan göra det manuellt genom att skriva in så här. Lika med D4 plus D5 plus D6 och trycker enter. Så har jag fått en summering över den här kolumnen. När jag markerar och trycker på delete kan jag visa det snabba sättet att göra det. Det är att jag står där, klickar på den här autosumma-knappen. Så, och trycker enter. Så jag har direkt summerat. Så att jag skulle vilja ha visat att det här var kronor också. Då markerar jag den kolumnen. Och så klickar jag på mitt redovisningsformat där, kronor. Kanske inte vill ha med decimaler, då finns det en knapp för det också, minska decimal. Så visar jag, sen kan jag lägga fet stil på den kanske. Jag vill ha en kantlinje över också. Färglägga kanske cellen ovanför på något sätt, så där lite ljusare blått. Och lägga fet stil på det. Skriver rubrik frukt där också. Sådär. Högerjusterar sålt, rubriken sålt, det får vara centrerat sådär. Så där kan jag hålla på och så har jag skrivit in en väldigt enkel kalkyl i Excel. Det kommer fler filmer där jag visar hur man kanske gör lite mer avancerade beräkningar, mer avancerade formateringar, hur man räknar på olika sätt med former och sådär. Så kolla alla mina Excel-grunderfilmer så kommer du säkert komma ganska långt med att lära dig grunderna med Excel. Så, tack för att du har tittat. Lycka till!